Andreas, ska du berätta vad som har hänt nu? Ja, mycket. Det har varit en seg morgon först här i Fiskartorpet och ja, det tog typ en och en halv timme, men sen landade jag den här fina på ja, nästan 9 kilo, 8,91. Mycket fin gädda, alltså har ätit upp sig. Typ. Ja, den har, varit uppe ett tag nu. Den får gå i nu. Ja, och sen här är betet som jag tog den på. Skitmörten, det är bäst här i Fiskartorpet och ja, den är helt. Landade. Ja, det är bra. Ska vi filma en catch and release. Ja. Yeah. Det kan vara ett steg när det har varit uppe ett litet tag här. Ja. Yeah. Den satt som djuret i munnen. Det är lite... Oj, den var inte så seg. Nu kommer den upp mot oss. Oj. Hoppsa. Här var vi ganska pigg. Jag ser här igen. Nu drar han. Kör då! Tack för bra, Andreas. Fan, vad härligt. Yes.